Ja, vad gör du? Döda han då. Ja, döda han då. Jätting för dig. Döda han då. Ligger på rygg. Tassen. Slå tassen i han då. Ja, ta han då, Siri. Han ligger på rygg. Ta han då. Ja, hårt. Hårt. Ska du lära dig? Ja, döda han då. Ja, hårt då. Aggressiv. Tyst. Ja, så ja. Vilken läskig. Ta han då. Ja, ta han då. Oj, inte hitåt bara. Oj, Ja. han bits väl? Ja, ta han. Hörru. Jag gör livet kort för honom. Ja, ta han då, Siri. Vilken vidrig. Kolla. Ja, ta han då. Han bits ju. Eller något. Ja. Ska vi leka med dem så jävla länge? Ja. Men usch. Kan hon döda den då innan den kommer hit? Vad äckligt. Nej, han lyfter ju. Han är som en helikopter. Ja, men plågarna så in i helvete. Ja. Slå ihjäl sådär, ja. Slå tassjäveln igen. Och så du då. Fy fan. Jag slår tassen i den då. Jag slår tassen i den då. Vilken stor. Ja, duktig Siri. Det är bra. Ja, så ja. Ja, så ja. Aj. Så du då. Den lever hela tiden. Ja. Ska hämta hammaren. Ska låna hammaren om. Åh, sådär ja. Dunka på en smälljävel som dör. Vad fan? Hörru. Kattjävel. Gör det riktigt. Hon har suddig bild. Så ja. Nu är han död kanske. Han dör nu. Jävla prassel. Jag tar en dag. Hörru, du ska äta maten, inte leka med den. Mätt din katt.